Idag ska vi prata Sedana Medical. Men eftersom det här är min första video om just det bolaget så kommer först lite vägledning. Ja, hemsidan hoppas jag att du har hittat. Där kan du anmäla dig till ett nyhetsbrev. Om du inte redan har gjort det så kommer alltid det senaste via nyhetsbrevet, så håller du dig uppdaterad. Sen på portföljdelen så finns det en dedikerad sida till just Sedana då. Och jag kommer återkomma till just den här sidan i dagens avsnitt. Så att vi går rakt in på YouTube. Och på YouTube så är det inga konstigheter. Men det kan vara bra att klicka in på den här introduktionen till OT Analytics. Som förklarar rätt mycket om vem jag är, vad jag gör och så vidare. Och sen har jag 2 videos som handlar om dels hur det började och sen hur det utvecklades. För den som är lite mer intresserad av verksamheten. Sen har jag spellistor. Och de här spellistorna, här lägger jag då upp varje bolag. Så alla klipp relaterade till just Sedana kommer ju att finnas i en egen playlist dessutom. Så det var lite vägledning. Men vi kör igång. Ja, Sedana har jag haft koll på sedan 2019. Och hur det gick till, det förklarar jag på hemsidan under Sedana-sidan. Så klicka in där om du vill veta mer om min Sedana-spaning. Ja, på min Sedana-sida så kan man klicka in, om man inte vet så mycket om bolaget och vill veta vad de gör, så har jag gjort en, vad jag kallar one-pager. Det beskriver bolagets bakgrund, potentialen, kommersiella läget, finansiella läget och lite kring ägarbild. Den här uppdaterades senast i november, så att jag kommer att behöva uppdatera den efter det som hände senast. Men lyssnar du på det här klippet så kommer du få det senaste, så det är inga konstigheter. Men tillbaks då till innehållsförteckningen, och så ska jag scrolla ner till den här. Jag tycker det är riktigt häftigt med det här bolaget är att det har gjort någonting som kanske inte så många bolag har gjort historiskt. Att på en toppvärdering ta in över, och säkerställa en kassa på 800 miljoner. De gick då från 250 miljoner till 800 miljoner när bolagsvärdet var riktigt högt. Och den här kassan, den har ju krävts när man är ett medtech-bolag som ska implementera ny teknik. Det kostar ju skjortan. Och det här bolaget har också varit ganska bra på att hantera det, kassan, och varit förutsägbara i kassan. Men den stora frågan som kommit upp sista tiden, det är ju, kommer nu kassan att räcka eftersom bolaget då har en tid kvar innan man får det här FDA-godkännandet och kan börja tjäna pengar i USA, vilket är den stora frågan. Och nu har ju bolaget i samband med rapport sagt att kassan är säkrad för just det. Alltså man kommer att klara sig på den här kassan i och med att studierna i USA är avklarade, man ska skicka in dem och att man går mot positivt EBITDA-resultat i Europa som växer. Och ska vi titta på Europa, då har ju det här bolaget, det är inne i sin andra våg av tillväxt. Vi hade mycket covid-effekt här under covid-eran, vilket ni ser i den här grafen. Men nu har man ju då under normalförhållanden marknadspenetrerat Europa och är uppe i en rekordomsättning på rullande 12 månader. Vilket ser väldigt trevligt ut. Man växte 17% i 2024. Så att det är väldigt, väldigt positivt. Sen har vi bolagsvärdet. Det här är svåranalyserat och det är volatilt som 17. För att det här bolaget befinner sig i vad jag kallar hypezonen. Jag har ju kallat den här liksom, bolag med negativt rörelseresultat. Och man inte riktigt kan förutsäga när man når ett positivt kassaflöde. Då har jag lagt det mellan liksom ett intervall från 250 miljoner och uppåt, som kallat det för hypezonen. Anledningen till att det här bolaget är så pass högt värderat, det är ju givetvis att medtech är högre värderat, men också att den här välfyllda kassan motiverar ett högre värde eftersom man har gjort det här så fantastiskt bra historiskt. Men
liksom den här bubblan, det här är alltså bolagsvärdet i relation till rörelseresultat och omsättning. Den har ju varierat upp och ner som en jojo här under den här resan. Och det gör ju att man ska ju ändå vara försiktig. Jag har haft förlåt språket, jag hann aldrig säga något där. Men jag har haft tur i det här. För jag har varit försiktig och investerat i dippar och gjort bra avkastning i Sedana över tid. Och nu hade vi ju en dipp för inte länge sedan som inte återspeglas här. Men vi var ju nere på 10 kronor. Här ser vi inte börskursen, men vi är alltså närmare 20 kronor idag. Med den värdering som visas här på runt 1,7-1,8 miljarder. Så vi var ju nere på en jättelåg värdering där jag bottenfiskade och har bra avkastning fram till idag. Men jag väljer nu att inte sälja, och jag säljer inte för att allt ser så väldigt positivt ut. Så det leder oss ju fram till liksom, hur det ser ut framåt. Jag menar, titta här, konsensus från analytiker ligger någonstans i intervallet 22-25 kronor, och där är vi inte ens, vilket motiverar då liksom en kurs på, vilket skulle då vara ett bolagsvärde över 2 miljarder till nästan 2,4 miljarder. Ja, men låt oss titta på vad bolaget sa nu i samband med bokslutskommunikén. Ja, det här bolaget är ju exemplariskt i hur de delar då rapporter, men även presentation och webbsändning i samband med rapport. Så det är bara att klicka in på hemsidan och följa. Och det var sevärt, det var bra, men det är jätteenkelt att summera det här caset. Om man går till presentationen och så tittar man på det här, att man växer då i den affär som är etablerad i Europa, där alla godkännanden är på plats, 17% under 2024. Man är på väg mot att nå break-even exklusive USA, vilket innebär att snart står affären här på egna ben. Och sen säger man att man satsar på USA. Och det man också säger är att kassan räcker fram till ett USA-godkännande, och också för att i egen regi utföra försäljningen i USA. Och det har varit alla frågor som investerare har haft. Den har varit, räcker kassan? Får ni FDA-godkännande? Nu har det varit fantastiska studieresultat. Europa växer. Man får ta med Europa-studien in i USA. Det kommer dröja säkert till någonstans slutet av 2026 innan vi får ett FDA-godkännande. Men om bolaget växer 17% och står på egna ben med en kassa som kommer räcka, då är det här ett bolag som ur ett tillväxtperspektiv kommer att slå börsen och kommer att slå många andra bolag. Så det här är bara att luta sig tillbaka och njuta av resan och inte fundera så mycket på den där volatiliteten, mer än att om det tillfälligt dippar så köper man på sig lite extra, tänker jag. Eller så trimmar man lite på toppar. Men över tid så tänker jag att det här är ett långsiktigt case. Och hur tänker jag just kring det då? Ja, det är ju några år kvar till FDA och USA-marknaden. Sen är jag personligen är jag övertygad om att det här bolaget, när FDA-godkännandet är på plats och man har fått fart lite grann i USA, då kommer både en signifikant uppvärdering, men det kommer också bud på bolaget. Det är ju också så att det säger ju Bengt Julander i Link då, som är börsnoterat investmentbolag inom medtech, som har Sedana som ett av sina större innehav. Kan vara värt att följa och lyssna på Bengt i hans klipp, som kan förklara det här 100 gånger bättre än vad jag kan. Men för min del så är det här ett bolag där jag bara lutar mig tillbaka och låter aktien ligga och vila tills, jag tänker mig en värdering på 10 miljarder. Men det är en killgissning och en förhoppning. Så vi får väl se och hoppas på det. Ja, och det konkluderar Sedana Medical för idag. Men gillar du mina analyser? Det är så att min bevakning, den kostar dig ingenting. Men den kostar mig tid, engagemang och driftskostnader. Så om det här är värdefullt för dig, swisha gärna ett bidrag, för varje liten krona motiverar och gör skillnad för mitt engagemang.
Stort tack för idag. Vi ses!